Tjena! Sorry, alltså vi är lite sena. Har vi väntat länge eller? Ja, det har varit en timme ungefär. Det är som vanligt. Ja, det är som vanligt. Den som väntar på något gott, va? Den som väntar på något gott väntar ju aldrig för länge, fan. Nej, men vi kör. Vi kör. Jajamän, vi kör. Jag tog ju hela familjen här till dig. Fan vad nice. De ska hämta alla de här fem. Men idag hämtar vi inte någon Lambo. Är det inte faktiskt. Så? Det är, idag får det bli något annat faktiskt. Så okej, spännande. Det blir spännande faktiskt. Det blir spännande. Vi går ner och tittar. Jajamän. Så, nu är vi på 7H bil och här har vi Pärlan. För er som är motorentusiaster och bilfantaster, ni kan säkert lista ut det från backspeglarna och forma lite grann. Men ja, dags att täcka av den helt enkelt. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. All that I wanted, a full in affection, I summon and dub it. Cause I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them, I run through the money, the pressure be calling. Och här fällan så har vi original kattar och avgassystem. Det sitter ju Novitec race kattar och avgassystem på den, så sitter även en liten sänkning samt Novitec spacer, så att den har fått ett helt annat stuk. Men jag packar ner det här, så tänkte jag vi kan gå igenom bilen lite grann. Som ni kan se invändigt så är det race-stolarna, mycket kolfiber. Även kolfiber här. Sidorna, även kolfiber längst bak. Rätt så snyggt. Svarta pipor. Riktigt nice faktiskt. Vi provar att kappa ner. Det blir rätt nice. Jag har ägt tre Ferraris, men jag har aldrig ägt en Ferrari Spider. Alltså Spider står ju då för cab. Så, let's try this. Det är perfekt för Spanien. En riktig Marbella-bil. Nice. Sådär ja. Prova vi starta den kanske. Ja, men testa. Vi provar. Jag ställer mig bak så finns det låter. Nej, men. Det är jävligt coolt. Man hörde att spjällen stängdes direkt. Den har även en fjärrkontroll. Jag vet inte vad den är nu, men vi tar reda på det. Och med den så kan man antingen stänga spjällen, hålla dem öppna hela tiden, eller ställa in dem på det här klassiska Ferrari-läget så att de öppnas vid ett visst varvtal. Man kunde höra när man gasade eller när man startade så var det öppna spjällen och så stängdes de. Så, men det ska bli jävligt kul att åka en sväng. Det ska bli kul att köra ut den och höra ljudet, och speciellt när det är en Spider, så ja, det är motorljud hela tiden, så nice. I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone and progression is all that I wanted, a phone and affection.